Andreas. Tre. Du vet jag kan tajta händer. Kom igen. Satt Adam.
sjukt fan alltså. Stoffer, kan du haka på den i den ringen?
Det rör sig om 90 bar, maxdjup 27 meter, jobbar bra, inga rutinmått. Okej, jag står reserv på lunchen då. Okej, ja. I sållet nu, ja. Mm-hmm.